Självmord och överdoser, vita kister och röda rosor. Tårar rinner längs med kinden, sakta försvinner alla minnen. Jag hör detta. Nej, lägg av. Detta, vi börjar om från början. Det går inte, jag fick ögonkontakt med Anna när jag sjöng en grej. Det går inte. Är du lite pretentiös? Nej, vi pratade om en grej i texten som jag inte behöver ta upp inför alla här. Det är så jävla mycket gnäll i mina texter från den här tiden. Det här var ju ganska nyss. Så jävla, hur menar du nyss? Vad är nyss för dig? Senaste åren. De senaste åren? Hur länge har vi hållit på med det här? Vi tar en ny, ska vi ta en ny? Sex, sju år. Ja, vi kör det. Klarar du det? Jag klarar det. Ja. Om inte du börjar skratta. Jag tittar på ett annat håll. Tack så mycket.